Ben mi mettiği yükseldim. Mellan, mellan. Jag har bursten på. Alltså jag blir knäpp. Jag ska inte ha bursten på den när jag sätter på ett åttaskap. Nu kommer han här. Vänta, jag kastar en HE. Han är vid trädet där borta. Ja, han är död. Död han på en gång. Ja, jag ser, oh, där, nu ser jag, vänta. Han rör sig här. Sju kills. Snyggt. Jag är kvar. Yes. Ja, just det. Nu är vitt stängs. Nej! Oh, nu händer det. Ja. Och nu, när flög vi inte, välter vi bara. Han var här. Han kastar granater. En nere. Men! Varför? Ja, men visst. En team här med oss. Jag healar lite. Vilka snygga glasögon jag fick. Nej, vänta. Har du någon bandage eller? Mm. Varför? Tack. Vilka glasögon. Men det är någon annan som sköt så vill jag ju... Då håller du lite koll. Du har jättefina glasögon. Det ser jättesjukt ut när du har... För de glitchar liksom. Jag väntade bara på bekräftelsen. Ja. Oh shit, vad nära. Ja. Det var inte de, va? Nej. Du skojar med mig. Träffad. Du får pers. Nere. Åh, jag fick en. Jag är nere. Jag kommer. Åh, jävla skitspel. Var är han? Han är ute. Fick den igen, men inte honom. Ja, döda. Jag tar bara ut. Skitspel. Nej, den trillar ner. Loll i lådan, den trillar ner. Det här är loll i lådan på riktigt. Jag såg den. Men den är på andra sidan. Nej. Och så strandar jag. Nej. Åh, det där var inte bra för motorn, kan vi säga. Ja, det droppar ju här. Det kan droppa två gånger. Ja, det gör det. Precis framför oss, ovanför oss. Nu har jag någon här. Ja, de är typ super nära. Han trillar och slår ihjäl sig. Ja, båda dog. Noll. Tar alla deras grejer då. Dog de där? De dog. Ja, men titta. Fantastiskt. Oj, ja. Vänta. Jag knockar. Du knockar han? Knockar. Ja, jag åkte ju ner här i tunneln, om man säger. Ja. Vänta, han ligger här nu, han kastar en granat. Ja.
Så, död. Nice. Äsch. Nice. En bakom dig låter så. Han är där! Ful! Ful fäng. Han... LOL! Nej! Vad synd! Du hade så lite HP så kom en pistoltänt. Värsta coola. Två där uppe. Alltså jag är så skass så jag spyr ju på mig själv. Skit också. Ja just det kommer vara south också. Jag kollar south helt enkelt. Jag har ingen aning vart du skjuter. Jaha, okej. Det är fler, en till vänster. Ja, det är typ 3-4 stycken. Ja. Vart är de? Jag har inte sett dem. Nej, jag är Stefan. Okej, okay, skjuter på mig. Nu kommer det folk från south. Jag ska börja. Nya stycken i bild. Och jag sitter fast. Grattis. Men lägg av en headshot fort jag rörde på mig. Där nere. Han är precis utanför fönstret och aktar dig. Ja, jag är. Han tog din hjälp. Jag vill gärna försöka dö- hila dig. Nu kommer de in, Kalle. Han satt precis över, så jag sköt honom. Jag ramlade om. Bra. Jag glitchar sönder. Laddar om. Vart är han? Har du någon heal? Ja, jag hinner. Jag droppar en energidryck. Ja, det har jag max. Det har jag max som jag behöver nå. Det här är helt sjukt. Jag vet inte. Hur många är de? En i mitt rum, en i mitt rum. Fort, fort, fort. Bra. Ja, jag är död. Nej! Jag är död. Ja, sorry. Nej, jag är nere. Skit i mitt rum. Det gick handgranaterna, det var det. Ja. Hur många var de? Jag fick 4 kills. Det är 2 olika då. Shit. Jag fick 3 kills. Alltså, vi klarade ju väldigt bra ändå. Men den, det där vapnet i det läget. Jag sköt ju alla mina 100 skott i ammot.
Det var ju så roligt. Så hann jag ju ladda om där när det blev lite lugnt, så sköt jag ju typ 50 skott till. Så jag fick ju verkligen utnyttja det där vapnet. De var ju helt perfekt. Och jag mjölkar min ko eller nåt. Äter massa bajs. Nu har han kommit igång. Det var, ja, jag tyckte han var kul. Det är som mina barn, vet du, man åker säga sådär bara, vad roligt. Ja, jo, så men jag kul. Stängde dörren för dig, det var det som var roligt. Ja, det var det, det var bajs, det var det, det är så bajs. Jaha, sa du? Det hörde jag faktiskt inte. Nej, visst. Där kom den. Oj. Märkte du inte att jag stängde dörren precis när jag skrattade? Jo, jag vet. Jag tänkte bara störa mig. Försök inte här. Jaha. Ja, jag går ner till korsningen där och låter. Oj, här hittar jag en... Åh, oh, 8 gånger scope och 2 miljoner grejer. Wow, vad bra grejer du har här. Du får inte ens vara inne. Men sluta, jag kommer ju inte ut. Jag kan inte hoppa igenom det, nej. Han blockar mig. Blir det? Är han bakom den blå? Bakom blå, ja. Aj, han skjuter på mig. Pröv. Träffa. Träffa. Det är två där, det är två där. That's why. Åh, oh, han träffade jättemycket nu. One punch ut. Till vänster bara direkt så får du honom. Men dör då! Kom med granat. Ah nej, detta! Ah, döda han. Han dog direkt. Mm, det var sista. Vem var som nejdade? Nej, det var jag. Jag ville att jag såg att du kröp undan. Det var bara för att de inte skulle springa mot dig. Ja, okej. Okay. Ja, men det är bra. Först inte jag bara, aj helvete. Där är han. Bakom oss nu, åt andra hållet. Det missar jag också. Jag missar ju helt andra folk. Ja. Ja, men det var dem jag trodde du pratade om. Jag fattar ju inte. Ska vi snart rusa upp? Ja. Nej! Nej! Sköter dig i ringen. Just och tömmer. Men annars var det ju snyggt där, Gammis. Ja, det var ju snyggt om du inte hade varit med. Ja, då måste du alltid ska vara först. Ja, men om vi ska gå på, då springer man ju på. Då får man inte tveka, då är det bara att ösa på. Jag väntade ju in dig, jag skulle inte bara gå på själv. Nej. Jag tycker om den här killen som kryper inne med huvudet in under marken. Ser. Ja, den är lite, det är något som inte stämmer där. Den som är dirtbag. Nej, okej, okay, jag förstår Kalle. Men jag funkar ju så. Det är som att släppa ut en rottweiler liksom så här. På dem gummen. Okej. Det där jag alltid gillar att följa efter dig, Gammis, för jag har ingen mot att gå in som nummer två, men då säger jag, de är i rummet och vet jag att Gammis, han är där direkt. Ja, precis. Och så kom jag in. Det spelar ingen roll hur långt bort han är, helt plötsligt bara. Nej. Ja, och så fattar inte jag hur ni inte har liksom kommit längre. Och så sitter jag och så här, grubblar över det så. Lite för mig själv. Så är det. Det är mitt liv. Jag kommer, de är i Starburg. Ja, men jag är i military base, jag kommer snart. CS all over again liksom. Så, ja, jag är i B så här. De är i A så här. Vi står här. Jaha, ja men okej. Okay. Varför skulle jag dö först i A liksom? Ja, nej. Så är det. Ja, gissa tre gånger. Ingen som ville dö, så då satt de och tittade på mig. Så. Ja, nu är jag, känner, nu har jag bittra kapitlet klart här. Såg honom inte. Bra. Det är flera. Ja. Jag ser ingenting. Kör lite mot Jörg och Paul istället där. Ja. Guida. Okej. Okej, det funkar att locka fram dem i alla fall. Ja, det gjorde det.
Våran taktik var ju glasklar hela tiden. Vem dog först nu då? Jag är inte den som warcryar, jag är den som... Ja, jag dog först. Nej, gjorde jag inte. Jag gjorde faktiskt inte. Nej. Jag blev knockad först. Räknas det eller? Ja, det är räknat. Fan. Du skulle hoppa. Hoppa militärbasen. Ja, jag vet ju det. Det var ju det jag tänkte att du skulle komma fram till. Så vi kunde hoppa i militärbasen. Men nej då. Du ska hålla på att dividera om skiten. Tryck på knappen. Ja. Det är sån där dålig one punch hopp igen. Nej då, det var roligt i Impala också, visst. Jag kan göra så här. Jag tar dem. Ah, det kommer folk, kommer folk! Loll i lådan. Okej, jag gör så här. Ja, lite så. Han duckade precis när jag sköt. Det får man inte göra, det är fusk. Skjut på däcken. Är det någon som skjuter? Är det, var det du eller? Ja, det var det. Kanske. Kanske. Det är lugnt. Jag siktar på bilen så det har ingen risk att jag prickar. Vänta, hur ska man... Ja. Det är bra med självmedvetna teamet. Vad snabbar ni bara? Det måste ju vara att vi sitter två på den här, va? Ja, precis. Du är så tung. Vänta, jag tar en egen bagge då. Nej, nej. Det är inte det. Progress, progress, jag har progress. Axelstödet i din M4 här. Ja, nice. Jag ska alltså få stock. Du ska få stock. Är det någon annan som behöver det, eller? Jag gillar tystnaden. Alla tänker lite då. Jag älskar tystnaden. Jag har stock redan. Så det tyst har ni aldrig varit. Nej, det där var tyst. Det bara känns som luktar så fan. Kunde muta i bara. Det gjorde du. Du landade ändå fint där. Ja, gjorde det. Det var som bomull. Kör på dem bara. Får du en femma? Kalle, han fastnar i... Ja, jag swishade direkt då. Kalle, han fastnar i ringen. Om du kör över dem så får du en femma. Tjänar riktiga stålar på sitt gaming-liv. Nu börjas från min karriär. Äntligen. Du får en donation. Pro-streamer, Kalle. Det är alltså 4 lootlådor här. Ja, nice. Ja, vi kör. Död. Jag måste heala, nice. Jag har noll HP. Shit. Någonting. Ja, han står ju här, vänta. Loll i lådan. Har en HE nu. Jag har fått ner han är i huset mitt emot. Mm. Nej, jag har ingen HE. Jag sen kryper iväg. Död. Dödar honom? Jopp. Ja, oh, fuck, de skjuter mig i ryggen, eller bakifrån. Ja, alltså... Jaha, jag ser. Bort vänster. Bort då? Så, död. Han knockar då? Nej, jag dödar. Okej, okay, då så. Då drar vi det. Alltså, pisset! Vad hände där då? Jag orkar inte! Inte två igen! Jag orkar inte det här! Här är de. Jag ser dem. Det är folk där. Två döda. Dödade de? Nice. Ja, båda två. Har ingen heal dock. Försöker ta mig in och... Nu lägger jag mig här och lootar dem för jag måste ha heal. Det kommer till! Nej, han åker mig! Jaha. Kolla sen att jag tittar ut. Jag gillar att trills att det är skent liksom. Jonas kom. En är nere. Två är nere.
Jag kommer, jag kommer. Och vilket håll är det? Andra hållet. Jag dödade alla. Jag är med. Vi är utanför här, de andra ord. Vi ska ju döda de här soporna. Men vi ska inåt här. Hit vi ska. Nej, de är på andra sidan muren, tror jag. Ja. Ja, de står precis här. Jag hörde han drog upp en granat. Jag ser dem här, jag ser dem. Nej, jag knockar, jag knockar, jag knockar. Nej, Jona, Jona, akta dig, akta dig. Inte sant. Vad fan är det som låter? Alltså jag går ju... Jag kommer med first aid. Vänta in med dig! Kan ju vara så att, men alltså, blocka inte då! Jag försöker bara krypa in i rummet. Nej, han ligger ju här, han är ju här! David, du har ju sån koll. Vem är det som håller på med någon himla tallrik, eller vad är det? Det är som att Jon håller typ sitter och runkar med en tallrik. Det låter inte skönt om det skulle vara det han gör. Nej, det låter lite så faktiskt. Jon, vad gör du? Jag trycker upp. Vad är det för bus från 1800-talet? Nej, det är ett sånt gaming keyboard. Nej, men det där är något konstigt. Men... Det är inte ett gaming keyboard, det är en snopp. Det här är någon konstig människa, jag kör över honom. Kolla jackan, ja. Nej, men på riktigt! Men jag stannar ju bara bilen! Så blir han överkörd, den idioten. Oj, vad smart. Det här kommer ju säkert in. Men, det här lever med kul också. Det här är roligt. Jag kan ju... Ja. Det kommer en kille! Det kommer två! Bra, David. Ja, fick en. Jag tror de dog båda, tror jag. Ja, de dog. Vad ska man kalla det, Erik? Vi går upp här. Ja, men det är kortfilmsprojekt i alla kommuner i Skaraborg, kan man säga. Ja, det var... Ah! Oh! Det är från lägenheten, då. Nu går han upp i falsett, då vet jag. Ah, raketer! Jajamän, där kommer det. Jag gillar att du inte har några byxor på dig. Nej, fint. Mm. Det är bara mina strumpor som kan synas. Och det såg jag lite bra utan byxor. Ja, han går omkring så där i verkligheten också. Ja, hemma hela tiden. Solglörat ögon, den där röda skorfen. Rutig skjorta, rutig väst. Ja, jag är inne. Och lädergrej liksom på. Så de gula strumporna ut i knäna. Så han går. Hela dagen gjorde han så. Men, ja. Ready, jag tryckte ju ready 4 gånger. Så. Snyggt ändå. Avenge him! Han får ragg, Erik! På brud? Var det seriöst en brud? Det är ja, det var det ju. YouTube-film. Erik får ragg. Men jag hade inte på ljudet, så jag missade ju hela liksom. Tyvärr. Ja, oh, fan. Du missade något speciellt där alltså. Ja, så. Lätthet alltså. Det är andra som skjuter också. Jag fick gå på närskydd tror jag istället. Jävligt stöd det. Ja, han tog bra. Och det är massa där uppe! Jävla vad är det? Det var jag. 6 kills. Haugen säger jag bara. Nära. Vatten! Nej. Tvåa kom vi också. Hur i hela friden kom vi tvåa som? Ja, de var tillsammans såklart, då. Ja, ah, just det.
Ja, alltså tvåa, vad oväntat. 6 kills. Ja. Da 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 da